Jag vill bara gå in till det och snacka till den till granten så får vi. Hej, hej. Och så bara tar du av den toppen på. Hej, Moppen. Hej. Hallå. Soffa, ta kontakt. Så fin. Du var ju söt. Du var fin. Det var moment nummer en. Och så rysslar vi vidare. Så här kommer det något detta med att och här kan vi stötta så att vi kan gå.